exakt över ett öga, men han kör bättre än någon och fortare. Han drar en vilken jävla bit de är. Kolla här nu. Det är den snabbaste taxen. Är det du vi möter eller? Det var inte. Inte den här gången. Det var bara tre buggar med taxen. Sådana skit i dag vi sett någon gång. Taxen är blind på ett öga. Kom ihåg det. Hela jävla svin. Hello. What is it? Ugly gift. I'll fill you.